Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg då i kvällens elfte och sista lopp. V3 avslutningen, körning om ledningen mellan ett Red Door och tre Pick Victoria. Tre Pick Victoria tar täten. Där invändigt nummer ett Red Door. Galopp för favoriten 11 Kushua. Nummer tre Epic Victoria i ledningen. Där bakom följer ett Red Door som går ut i andra spår som trea nummer två Almondo Rich. Sedan som fjärde häst fyra Maniac Face. Fram invändigt där som femma nummer sex HB Party. Ledarskiften när vi närmar oss första 500. Nu leder ett Red Door. Halvarvet kilometertid 16,8. Markförlust har varit för nummer fem Del Piero Bob. Framåt först i andra spår nummer fyra Maniac Face som kommer upp utvändigt ledande ett Red Door. I rygg på ledaren följer tre Epic Victoria. Kort lucka till fjärde hästen som är nummer två Almondo Rich finns på innerspår. Som tvåa i andra spår en bit ner finns nummer tio Masada. Tredje utvändigt i kön 12 Baltasar. Det körningar upp mot varvning 1000 meter på 16,8. Då tar fyra Maniac Face över från ett Red Door. Tredje invändigt då, tre Epic Victoria. Då attackerar 12 Baltasar från andra utvändigt via tredje spår. Först i andra, galopp 12 Baltasar. Först i andra spår har vi 10 Masada. Andra utvändigt 9 Super Minga. Tredje utvändigt har 13 Melvin Z. Har utvändigt om sig återkommande 12 Baltasar. Allra sist i fältet 8 Attitude Pellini, sist på innerspår, nummer 7 Saladino. Nummer 4 Maniac Face leder när vi passerar 1500 på kilometertiden 17,2. Har nummer 10 Masada snett utvändigt, andra utvändigt 9 Super Minga, tredje utvändigt 13 Melvin Z i rygg på ledaren 1 Red Door. Det är nummer 4 Maniac Face som leder när vi strax kommer till mitten av slutsvängen följde av ett Red Door där bakom. Då attackerar 9 Super Minga i tredje spår. Nummer 4 Maniac Face i ledningen upp utvändigt nu ett Red Door. Klockan ringer för Maniac Face. Här kommer ett Red Door upp på utsidan och utmanar. Det mindre än 200 meter kvar. Maniac Face, Red Door. De är sida vid sida här med 100 meter till linjen. Litet grepp nu för ett Red Door. Då kommer de också längre ut i banan. Nummer 7 Saladino med det ett Red Door som avslutar. Diskvalificerad nummer 5. Del Piero Bob. Resultat lopp 11 V33 triolopp P21 lopp. Här segrade nummer 1 Red Door och Thomas Urberg.
Två blev 7 Saladino Kristoffer Eriksson. Tre blev nummer 4 Maniac Face Dan Widegren. Ordningsföljd 1-7-4. Segrande Red Door är uppfödd av Tor Einar Ranum i Svanskog som också äger och tränar, och det är Thomas Urberg som körde. Vi hälsar kretsen kring Red Door välkommen fram till prisutdelningen i vinnarcirkeln. Det är kvällens sista. Varsågoda. Gratulerar. Tack. Känner du att du vann? Ja, det kände jag nog. När kände du att du skulle vinna? Nej, det var ju liksom tajt hela upploppet ner, men hon kopplade grepp på den invändigt och sen kändes det som hon Saladino kom lite för sent. Vad fick du reda på innan? Nej, det hade krånglat lite på slutet och tränaren sa att han hade kluddat till det lite i loppen själv, som man sa. Så nej, men det kändes som att hon var i form. Ska åka hem? Nu ska vi åka hem. Grattis. Tack. Thomas Urberg vinner med Red Door. Här kommer kvällens sista segerdefilering. Nummer 1 Red Door, tränad av Tor Einar Ranum, körd av Thomas Urberg. Spelsiffror lopp 11, segern till 1 Red Door.